Sen jag var barn har jag haft en dröm. En dröm att få resa till världens mest unika länder. Se djur som man ser på Natural Geographics. Uppleva magisk natur, kritvita stränder och såklart äventyr som man aldrig kommer glömma. Detta är Tanzania. Zanzibar, gjort safari, träffat fantastiska människor och fått uppleva en helt magisk natur. Vi har även bestigit Afrikas högsta och världens högsta fristående berg. Men resans största höjdpunkt var att jag förlovade mig med min absoluta drömtjej. Under den här resan har jag lärt mig otroligt mycket om mig själv. I min vardag finns alltid massvis med måsten. Men för min del, alltid när jag bryter min vardag, tar steget ur min comfort zone, det är det som jag uppskattar och kommer ihåg i efterhand. En sak som jag kommer ta till mig är att det handlar inte om vad eller vart, utan med vem och vilka som du faktiskt gör det med. När jag blir gammal vill jag se tillbaka på mitt liv som ett äventyr där jag utmanat mig själv och spenderat tiden med det som jag närmast. Så, vad händer härnäst? Tack att du stannat hela vägen till slutet. Det uppskattas från mitt håll. Och om du gillade videon får jättegärna trycka like. Jag fick idén till den här videon för några dagar sedan. Och det var då jag började tänka igenom på hur vi planerar inför min 30-årsdag. Vilket vi firade här i Tanzania. Men idén till den här resan kom för ungefär 8 år sedan. Och då jobbade jag i Kenias huvudstad Nairobi med ett välgörenhetsprojekt. Och när jag väl är på flyget så ser jag ett stort molntäcke. Och sen så ett stort berg sticka upp över molnen. Och då är det Kilimanjaro, 5895 meter över havet. Och där och då bestämde mig för att en dag bestiga Kilimanjaro. Och när jag väl fyllde 30 så var det dags. Och den här resan var helt magisk på alla olika sätt. Just med safarin, att se The Big Five, att vara i Zanzibar, göra dykning, fantastiska stränder. Men såklart bestigna av Kilimanjaro. Det är en upplevelse som jag aldrig kommer glömma. En av de absolut starkaste upplevelserna som jag gjort i hela mitt liv. Men Melina fyller 30 om lite under ett år nu. Och vi har börjat planera lite på hennes resa. Och jag ska inte säga för mycket. Men den resan kommer bli helt sick. Så glöm inte att följa kanalen så att du inte missar några videos. Om du vill se när jag bestiger Kilimanjaro kan du klicka här uppe. Där har jag gjort en lite längre video om hela upplevelsen. Men sen så har jag också gjort en video bara packade inför den resan. Om du vill se den kan du klicka här nere. Så ses vi sen på nästa video.